det där? Alltså, var är någon? Alltså, vem sa sådär? Hej! Va? Kom hit. Va? Alltså, hur kom du dit? Alltså, varför fick du kniven mitt i allt? Va? Vilken kniv? Oj, sorry. Va? Ja. Hej! Får jag komma in? Ja, visst. Här. Kör det. Ja, jag är lite hungrig. Har du mat? Ja, men sätta dig i köket får du nog väl. Varsågod! Tack! Nu är nog slut. Men tack för maten, den var jätteskithäcklig. Men kom nu Anders, ska du ses, den ska vi prata om sommarlovet. Jo, jag måste nog börja. Jag ska bara gå på vässa först. Vänta lite. Ja, jag ska bara gå på vässa. Nej, alltså. Inte har jag pratat om sommarlov igen, men så. Jag måste bara prata några ord om något som ett tag ganska typ några timmar. Och sen inte igen.